Nu startar. Ja, då skulle jag vilja hälsa Jun och Blom. Hjärtligt välkommen till oss här på Studieförbundet Vuxenskolan. Och Juno ska prata på temat hedersförtryck. Och koppla det till den här kända MeToo-kampanjen. Den här hashtag MeToo som har florerat i alla typer av media. Och du är välkommen hit och ord för dit. Men tack så hemskt mycket. Och tack för att jag får komma hit till er idag. Jag heter Jun Blomsnöre och jobbar på Länsstyrelsen Östergötland. Det är så att alla länsstyrelser i landet har fått i uppdrag då att jobba mot hedersrelaterat våld och förtryck. Jag brukar säga att jag jobbar för alla barn och unga, men även vuxnas rätt till att bli fritt från våld och förtryck. Det är alltid lättare att jobba med utmanande frågor om man tänker vad vi vill uppnå i vårt arbete. Och att länsstyrelserna fick det här uppdraget berodde ju på framförallt den tragiska händelsen när Fadime Shahindar blev mördad av sin pappa i Uppsala. Då hade hon några månader tidigare stått in för politiker i riksdagen. Hon hade vädjat till dem, beskrivit den här situationen. Men var där framförallt mot bakgrund av att inte andra flickor och det vi har lärt oss idag då, även pojkar har ju liksom fokus på vårt arbete, men under den tiden var det väldigt mycket koncentrerat kring flickors situation, skulle behöva hamna i den utsatthet som hon själv befann sig i. Och så hände det här tragiska med Fadime. Och det blev ju en helt annan politisk aktivitet efter det här mordet. Och så kom ju olika då regeringsuppdrag till. Och vår länsstyrelse då, i Östergötland här, fick det nationella uppdraget som jag har då ansvarat för sedan 2005. Men jag tänkte att jag skulle börja med att prata lite. Vi samtalades lite strax efter att hela den här vågen av frustration, ilska och beskrivning och utsatthet kopplat till MeToo-rörelsen hade kommit fram. Och jag tänker, nu har det gått några veckor och det är ju inte så att det har blivit alltså färre vittnesmål, utan tvärtom så är ju det här, ja, men tror jag, rörelse som aldrig mer kommer. Man pratar väldigt mycket om att det finns en tysthetskultur kopplad till övergrepp då, framförallt i det här fallet som man har belyst när det gäller flickor och kvinnor, men också pojkar. Det finns ju också män som drabbas av det, med den här tystnaden som råder. Och det är någonting jag också kommer att komma in lite på när man pratar om hedersvåld, att även där finns liksom en stor liksom, en tystnad inom gruppen. Så jag tror att efter den här rörelsen så kommer aldrig mer tystna. Jag tror att det blir omöjligt, framförallt för beslutsfattare, för politiker, att inte se och ta i den här frågan. Och jag ser att det kommer hela tiden sådana också politiska åtgärder. Men jag tänker att det är viktigt dels att belysa att MeToo-rörelsen kom ju hit nu. Men den startade ju för över 10 år sedan i USA, i södra USA, när det handlade om utsatta flickor som inte heller där blev synliggjorda. Och det är ganska intressant att den pågick under en lång tid, och sen blir det då när kända personer ges in i det här, som är oerhört viktigt. Jag vill på något vis inte förminska, för man kan behöva ha den drivkraften. Men vi får inte glömma bort att den här utsattheten har ju olika aktörer vittnat om under lång tid, likväl i Sverige. Och jag tänker att jag ska koppla lite, ni jobbar ju på ett studieförbund, jag tänker berätta lite om en studie som man har känt till länge, men också lite vad man kan göra och kanske också en dialog, vad tänker ni att man skulle kunna göra? Den här studien då heter Det gäller en av fem, och den togs fram 2014, och det var stiftelsen Allmänna Barnhuset som också jobbar på olika regeringsuppdrag då, som fick i uppdrag att titta på hur såg det ut då med sexuella övergrepp och exploatering av barn för sexuella ändamål. Nu kör vi checken här och tippar framåt. När de tog fram sin studie så har de är alltid väldigt duktiga, likväl som barnomsmannen, att lyfta in just barn och ungas perspektiv. För jag tror att det är så viktigt att när vi ska göra material om barn, för barn, så blir det också viktigt att man involverar barn i det här för att vi ska komma så nära deras verklighet som möjligt. Och här är ett barn då som uttrycker att om man inte pratar om det, det är väl också då barnen tror att det är okej liksom. Att det är så här det ska vara, att de inte vet att det är fel. Och det här är någonting som man kan se många vittnesmål kring, att även om vi vet då att det sker i stor utsträckning, men när det finns en tysthetskultur, när vi inte pratar om frågor som rör, som i det här fallet sexuella övergrepp, så är det klart att det enskilda barnet kan verkligen uppleva att jag är helt ensam
i min utsatthet, att jag är så annorlunda, jag vet inte vad jag ska göra, vem jag ska vända mig till. Och tittar man då på gruppen då tjejer, i den här studien så ingick det 6000 barn då som man ställde frågor kring. Så det är viktigt att konstatera att 71% av de som blev tillfrågade har inte varit utsatt för något övergrepp. Men 29% har varit det. Och då ser man skillnaderna här då, både övergrepp utan fysisk kontakt, övergrepp med fysisk kontakt och penetrerade övergrepp. Och så är det viktigt att betona att de här övergreppen vi pratar om här, då har man alltså tittat på övergrepp som är en brottslig gärning. Som jag menar, så liksom handlar det inte om det som är olämpligt och absolut inte okej att göra, utan det här är det som definieras också som ett brott. Tittar man då på killar, så är det fler killar som svarar att de inte har varit utsatt för något övergrepp. Men fortfarande så är det ju också så att pojkar utsätts för sexuella övergrepp. Och det tror jag, när man har jobbat med unga killar, så det är också någonting som har varit svårare för unga killar att prata om. Jag tror att många av de verksamheter och det lilla arbete som ändå bedrivits kopplat till de här frågorna är ändå synligt på unga flickors utsatthet. Och man har inte på samma sätt lyft unga killar och deras egen utsatthet, vilket också är oerhört viktigt för att inkludera alla. Och sen kommer vi till det här med, vem är det då som utsätter de unga? Alltså vilka är förövare? Och man ser att den största gruppen, 37%, är någon för dig helt okänd person. Och sen är det en ganska hög siffra som handlar om unga som man känner, alltså unga som finns i ens närhet som utsätter andra unga för sexuella övergrepp. Så är det då, som ni ser, pojkvän, flickvän, annan släkting, förälder, styrförälder. Men man ser att liksom, det är på olika sätt, men framförallt så är det viktigt att ha med i åtanke det här med att det finns också många unga som är jämngamla. Mot bakgrund av det vi kommer att prata om sen, vad kan vi göra för aktiva åtgärder kopplat till? För jag tänker att i hela den här MeToo-rörelsen så kan jag känna då att det viktigaste blir att vi börjar fundera över vad ska vi nu göra. Det är en sak att vi tycker att det här är fruktansvärt, det här får inte pågå längre, men vilka åtgärder måste vi vidta för att se till att det här måste få ett stopp, och hur kan vi börja med tidiga insatser framförallt? Och ser man det här, för jag tänker, jag var ju särskild utredare för att ta fram den nationella strategin som nu beslutad om, som rör mäns våld mot kvinnor, men där också hedersvåld och sexuella övergrepp ingår. Och där fick jag ju möjligheten då, den tid jag hade då jag väldigt mycket på att träffa olika verksamheter som arbetar konkret med de här frågorna. Och jag tror att just att möta alla de unga personer som själva hade bildat organisationer, bland annat föreningen Tillsammans som finns i Stockholm, men också Novahuset som finns här i Östergötland. Att just få ta del av deras beskrivningar av upplevelsen, både i formen av utsattheten men också bemötande frågor. Alltså hur fick man hjälp efter att man har sökt hjälp? Men också de här bilderna av vilka tänker vi skulle kunna vara det perfekta våldtäktsoffret, där vi förstår och vem är gärningspersonen. Och så ser vi här på de här studierna att det sällan det ser ut på det viset som vi vill att det ska vara. Liksom gärna någon flicka som går i en park på eftermiddagen och så kommer det någon liksom hemsk man fram. Alltså den bilden kan vi förstå. Men att majoriteten av alla de unga flickor jag träffade handlade ju om att man pluggade på universitet, man hade en studiekamrat eller man var ute på kvällen, man blev förtjust i någon som sen kom att utsätta en för ett övergrepp. Så liksom, att det är viktigt att vi tar in att det här sker bland oss alla och alla blir drabbade på olika sätt. Men framförallt så var det många vittnesmål som också beskrev, framförallt en tjej som jag tänker tog starkt i mig när hon ändå då på ett modigt sätt hade direkt vågat anmäla alltså till polisen, och så skulle man åka upp till sjukvården. Och i det här läget då så gick polisen fram och så sa han att ja, men vi behöver ha en undersökning, vi har en flicka som här har anmält våldtäkt högt i liksom receptionen, och det sitter liksom 10 andra där. Och det är klart att bara den känslan som hon beskrev, att det var ett övergrepp, ett nytt övergrepp för henne, och hon kunde ju förstå att de som satt där kände ju förmodligen en jättestor empati med henne. Jag tror att människan i grund och botten är relativt god, men bara det att bli så utlämnad. Och ändå finns det ju tydliga rutiner. Hur ska det här gå till?
vad krävs. Alltså det är ju inte så att vårt samhälle inte har tänkt i de här frågorna. Men återigen, när vi inte ser till att implementera de här tankarna så blir ju det också en riskfaktor för att det sprids att man inte ska anmäla. Bemötandefrågan är ju oerhört viktig. Sen kommer vi till det som jag tycker är det allra mest både sorgliga men också viktiga att tänka på. Att när det gäller då tjejer som har varit utsatta för övergrepp, alltså den gruppen som har varit utsatt för ett övergrepp, vem har man anförtrott sig åt? Då ser ni att absoluta majoriteten anförtros åt en jämnårig vän. Och det här är också viktigt, tänker jag, när vi ska jobba med insatser. Alltså vad behöver vi rikta vårt stöd till för att förstå och belysa? För det är klart att är man 16 år och utsätts, eller om man är 14 år och utsätts, och sen så får man som kompis den här berättelsen berättad för en. Och när man lever i ett samhälle med en tysthetskultur kopplat till just de här frågorna så är det också svårt för kompisen. Alltså hur förvaltar man förtroenden? Ska man berätta för en vuxen? Och då blir det ju oerhört viktigt att prata om det här. Mamma är ju den man berättar till dem i andra hand. Men sen så man kommer ner till om du tar nästa bild, pojkar där. Om man tittar på anmälan till polis och socialtjänst. Här ser man att det här är de då som berättar för någon. Den blåa stapeln är alla. Och sen den orange är killar och den gråa är tjejer. Så kan man ju se att, som ni såg, så är det liksom många som ändå berättar för någon. Men titta här på polisanmälningar. Då ska vi komma ihåg att det här är ju brott som de här barnen har utsatts för. Så är det alltså under 10% som anmäler de här händelserna. Alltså det här enorma mörkertalet. Och då tänker jag att strax före hela MeToo-rörelsen så framkom det ju också tydligt i media hur polisen hade svårt att utreda den här typen av brott. Att de var underprioriterade, att de låg och väntade. Och då vet vi ändå att här är ju tid så otroligt avgörande. Och då tänker man så här, om det redan nu är så här få som faktiskt anmäler, men vi har inte ens möjlighet att hantera de anmälningarna, hur viktigt det blir också att man inom polisen verkligen rustar sig för. För går man ut, alltså alla sådana kampanjer, insatser, rörelser är fantastiskt, men då måste ju samhället snabbt koppla på där och se till att vi tar rätt åtgärder för att då garantera att när barn, unga men också vuxna anmäler de här typen av brottsliga gärningar, att man direkt får det här bemötandet som man har rätt till och behovet av. Och tittar man då till socialtjänsten så är det ju ännu färre som har anmält det här. Så att man kan konstatera att det här är ju då brott som pågår i vårt samhälle, men att det sker ändå väldigt lite utifrån myndighetssidan. Och då tänker jag så här, om man tittar på de här, vem bär ansvar för det här, tänker ni? Ni tittar på de här staplarna. Vem ansvarar för att det ser ut på det här viset? Är det de utsatta? Eller är det... Jag tror ju att folk drar sig för att liksom sätta sig i strålkastarljuset sådär liksom. Ja, och det är de utsatta situation, den har jag full förståelse för. Alltså den som är utsatt, att den tycker att det här känns fruktansvärt. Men om man tittar på de här ansvariga myndigheterna, och jag själv representerar ju myndigheter, alltså vilket stort ansvar vi har att synliggöra oss. Förstår ni att vi aktivt nu direkt, mot bakgrund av MeToo-rörelsen, så borde det gå ut kampanjer ifrån ansvariga myndigheter. Det här är viktigt, sök hjälp, ja men du vet så här, vi finns här, vi har att göra. Men då måste man ju också få resurser för att kunna liksom bemöta de här frågorna på ett korrekt sätt. Ja, du kan ta nästa. Om man tittar på vilka som man har sökt hjälp, då är det ju då skolan och barn- och ungdomspsykiatrin då. Som är, och där är det ändå väldigt få. Ser ni där? Det är ju liksom under 10%. Och då vet man också, studier tittar ju tydligt på att när man har utsatts för sexuellt övergrepp för att lida så lite mindre som möjligt i framtiden, så är det just oerhört viktigt att få tillgång till samtal så snabbt som möjligt för att bearbeta där man har varit utsatt för. Socialtjänst är ju nere på 1,3%, så det här är liksom, att jag vill visa det här, det är ju för att MeToo-rörelsen sätter liksom en omfång, alltså det visar på det här, att det här historiskt sett och även nu pågår liksom, det är vittnesmål från många år tillbaka till nu, där det sker på arbetsplatser, bland politiker, inom journalistkåren, alltså alla aktörer
inom statens väggar, inom kommunal verksamhet. Men här tänker jag finns det ju studier, och det är ganska intressant att tänka att det här är ju studier som är publicerade ganska lång tid tillbaka, och ändå ser vi att det har skett väldigt små förändringar ändå mot bakgrund av att vi har den här kunskapen. Om man tittar då på Barnombudsmannens sammanfattning, så säger då den myndigheten att en av fem har utsatts för övergrepp när det gäller barn. Det är ju jätteallvarligt. Och då så tittar man på alltså klasser, en av 30 i en klass. Så det finns ju liksom en, det här är ju inte ett litet samhällsproblem, utan en av fem barn kallar man den studien. Och mindre än var tionde övergrepp har anmälts till polis och socialtjänst, som var inne på. Och 1% har sökt eller fått hjälp av socialtjänsten. Jag tänker att det är ganska viktigt att få fram det här för att visa på att menar vi allvar nu med hela det här arbetet, när också beslutsfattare tydligt går ut, så måste vi också vidta helt andra åtgärder. Och råd då från barn om man kan lära små barn. För det är också så här, hur kan vi jobba aktivt? Jag kommer ihåg själv att jag har en sån fantastisk föreläsning när mina döttrar var små. Och då, det berörde verkligen när alla bestämmer över sin egen kropp. Ni vet det här misstaget man kan göra. Jag hade ju världens bästa mormor och morfar, framförallt en morfar som gjorde allt för sina barnbarn. Och ni vet så här, de trötta, morfar ska gå hem, man har varit barnvakt, man är ju jättetacksam som vårdnadshavare att han har ställt upp. Och sen så blir de både besvikna och trötta när morfar säger, får jag en kram och går undan. Och hur jag själv kan komma ihåg att jag sa, men det är klart att morfar ska få en kram innan han går hem. Liksom, han har varit här hela kvällen och lekt med dig. Och redan där sa den här psykologen som jag lyssnade till att misshaget börjar. För det säger du som vuxen, att det är klart att ditt barn ska krama någon fast barnet säger nej. Istället hur viktigt det är att säga till ett barn så här, nej nej. Alltså det bestämmer du själv. Och jag menar, vi vuxna kan ju förstå vad det här handlar om. För då menade den här psykologen att någonstans så skickar vi signaler också till att liksom när man vuxen vill ha en kram och vi uppmanar barnet som säger nej till att krama, hur ska man veta då när det är någon annan person som vi då inte känner oss trygga med som gör samma sak? Så hur viktigt det är att bestämma så att alla bestämmer över sin egen kropp. Ingen får tvinga någon annan. Man säger att man får alltid säga nej om någon vill kramas, pustas eller ta på en. Liksom att det måste in väldigt tidigt i barn och våga ta det här, fast det kan kännas jättekonstigt när man står där med världens bästa morfar eller syrran eller vem det nu skulle hända vara som man tänker. Men att om man tar det utifrån perspektivet, och det innebär ju inte, jag gjorde det här mangrant, det var ju inte så att mina döttrar slutade att krama morfar eller krama andra av den anledningen, men liksom just den här skillnaden som jag kunde se hos mig själv. Och det finns privata områden på kroppen. Alltså att våga prata om det, att liksom så här, det här har ingen rätt att ta på. Jag tror att vi har varit så, vi är rädda för att prata om de här frågorna överhuvudtaget. Och det finns vuxna och barn som luras och gör dumma saker. Jag tror också att på Allmänna Barnhuset har vi tagit fram ett fantastiskt material som riktar sig både till barn, till personal men också till föräldrar. Men när man lyssnar på de här filmerna som man tar fram, så är det också svårigheten att, och det här kan jag liksom känna igen mig själv, att man liksom tänker ändå att det finns, alltså vi kan ju förklara att det finns personer som inte är snälla, eller hur? Det finns onda personer som man vill skydda sina barn ifrån, du får inte följa med någon och så vidare. Idag är det ju nätet, alltså det som jag växte upp med är något helt annat än vad det ser ut idag, men just framförallt att vuxna personer då som begår övergrepp på barn är ju oftast inte de som är dumma och arga, utan väldigt många gånger väldigt snälla personer som är smarta att skapa relationer, att liksom att bli till för en annan person. Och hur förklarar man det då? Jag förstår vad jag menar, utan att ta bort liksom tilltron till andra människor. Men att det här är ju utmaningar som man själv måste liksom fundera på. Återigen så blir de här två första då det oerhört viktiga. Att oavsett vad man är så har man alltid rätt att säga nej till det som inte känns okej. Och det finns bra och dåliga hemligheter. Det här med att om man får en hemlighet berättad för någon annan eller utav ett annat barn, det där känns konstigt här inne. Alltså att säga att det är okej att berätta för en annan vuxen eller någon du litar på då. Att det här med att bära hemligheter kan ju bli helt fruktansvärt för ett barn. Och ser vi då att det är just för andra barn man framförallt berättar. Och jag vill att du berättar. Alltså att verkligen vara tydlig med att liksom jag vill veta. Återigen som vi tittade likväl som utifrån ett myndighetsperspektiv. Att också
andra skolpersonal. Jag brukar säga det att många gånger så har jag själv bidragit till att ha tagit fram material som bygger väldigt mycket på så här att leta efter signaler. Ni känner till det här liksom, vad skulle kunna vara symptom på det ena eller andra, tills man börjar komma på sig själv att men vänta nu, det viktigaste är ju att jag som skolpersonal skickar signaler att jag vill veta. Genom att sätta upp kampanjer, lyfta de här frågorna, prata om dem, berätta om dem. Men det är intressant också när man har pratat med barn som går i skolan, så är det så att väldigt få säger att man överhuvudtaget har pratat om övergrepp i skolan. Alltså inom sex- och samlevnadsundervisningen eller men det kan ju vara inom lag och rätt. Alltså man kan ju lyfta de här frågorna inom många olika ämnen. Men då var det faktiskt intressant. Jag satt med ett gäng unga tjejer som vi hade som referensgrupper. Och då sa de så här, ja men Juno, vi har typ aldrig pratat om den goda sexualiteten ens. Förstår du vad jag menar? Att liksom så här, och det är klart att om man har till och med svårt att prata om sexualitet överhuvudtaget. Så hur ska vi kunna tro att man då kan ta de här frågorna? Hur svårt blir det inte idag när vi har ett sociala medier, vi har internet där barn får liksom helt andra bilder, så måste vi vara där och kompensera och prata om det som är sunt och det som är friskt. Och pratar man med barn och unga då, vad vuxna kan säga till barn om sexuella övergrepp, så är det just det här att många barn blir utsatta. Det här är ganska intressant, för vi har startat en Det handlar om kärlek, så började här i Norrköping, helt fantastiskt samarbete mellan myndigheter och frivilligorganisationer, där vi är ute på skolor och pratar med elever, och att myndighetspersoner ska vara på plats. Det är lite samma idé, hur visar vi att vi vill veta? Och det är väldigt många av de unga var så här, de älskade den här statistiken, typ så här 1 av 5 eller så här många, 70 000 har svarat att man själv inte får bestämma vem man ska gifta sig med. Att känna att jag är inte ensam, att liksom prata om att det här, du är en del av någonting som är mycket större än så här. När jag jobbade i mitt tidigare liv innan jag kom till Länsstyrelsen, så har jag jobbat i miljonprogramområden väldigt mycket med de utsatta. Och det är klart att när man utsätts för olika former av övergrepp, så är det klart att man reagerar fullt naturligt. Förstår ni vad jag menar? Man mår inte bra, och det är en naturlig reaktion på att man har varit med om någonting som är fruktansvärt fel. Men för den som känner det här, så känns det ju väldigt läskigt. Och då brukar jag ibland ta med dem till biblioteket och visa, så här mycket böcker har man skrivit om hur du mår just nu. Förstår du hur många som har mått som du gör? Du är inte ensam, men det är också så att människor kan må bättre genom att jobba med de här frågorna. Så jag tror just den här känslan av att man inte är ensam. Och det här som vi varit inne på, alla bestämmer om sin egen kropp. Det finns olika delar, ni får det här utan mig. Men det jag skulle vilja då, på Allmänna Barnhuset, som har den här egna sidan som heter då Dags att prata om det rör sexuella övergrepp, så finns allt det här materialet. Alltså det är en uppsjö material. Både med kortfilmer, diskussionsfrågor, uppmaningar, var kan man som vårdnadshavare få hjälp om man känner att om man får vetskap om att ens barn har varit utsatt och man får den här krissituationen, vad kan lärare göra, socialtjänst, ja men samhället i stort. Och då tänker jag så här, att jag skulle bara släppa ut den frågan till er. Ni har ju, jag har själv jobbat för ett studieförbund, ni har ju en jätte... Alltså ni är ju otroligt viktiga, tror jag, för att få igång det goda samtalet, för att reflektera. För jag tror att det är ju det som behövs många gånger, att sitta ensam hemma och läsa att så här borde jag göra. Det är ju inte samma sak som att man känner sig trygg med att göra det. Och då tänkte jag bara släppa liksom frågan fritt, att ni tillsammans med grannen eller 3 och 3 resonerar så här. Vad tänker ni mot bakgrund av att hela det här som har skett, det vi ser omfånget, så ingen i Sverige kan ju då säga att det här ska vara prioriterade områden, likväl då som hur skulle man kunna med stöd av er som studieförbund jobba med de här frågorna? Har ni några tankar kring hur ni skulle kunna bidra? För det är också så att man kan lyfta det, tror jag, för nu är det också så att beslutsfattare sitter och liksom så här, vad ska vi göra? Åtgärder måste vidtas. Så ta det här 5 minuter. Nu då, en fråga.